Det är ju inget problem med dig. Det är ju inget, någon ska ju sköta dig. Det är ju, någon ska ju dö. Det är ju tränas och tas hand om. Så det är jag som tar hand om den biten. Så att, det är inget konstigt med dig. Det, utan det, nej, men vi har inte frågat det. Nej, men jag bara säger att det är inget konstigt. Det är... Men hans dialekt var lite med. Jag undrar vad det var. Om det är någon tyska eller om det är norrländska och försvenskat. Liksom försöker Volvo bilar. Får vi lyssna på henne, honom i början så ska vi försöka utröna. Är det slutet snarare? Är det slutet? Ja, Volvo bilar. Lars-Gunnar Henriksson. Bilförsäljare på Volvo. Sammanfatta det helt kort vad det innebär att sälja Volvo-bilar. Bilar? Vad är det egentligen? Volvo-bilar. Volvo-bilar. Jo, Volvo-bilar. Volvo-bilar. Han försöker lite lätta upp så här norrländska. Han är en norrlänning kanske som har fått höra det är viktigt att inte ha en monoton röst. Exakt. Så att det är det. Så att han försöker även vara tv där. Vilken tycker du, vilken är Sveriges roligaste dialekt? Östgötskan. Alltså Norrköping då, jag tänker. Ja, Norrköping och Linköping. Och, man låter jävligt korkad i huvudet, va? Lite sådär. Det är schablonbilden av en byfane, va? Sen går det glanjer. Jag har varit med, varit med raggarna och hängt med, va? Den, ja. Den dokumentären, han som står så. Det är toppen.